Nu är Täbys nya simhall snart klar. Täbys nya simhall är helt fantastisk och det här är bra för alla täbybor i alla åldrar, men även för vårt föreningsliv. Vi har haft ett provbad och det är faktiskt en del av den här besiktningen för att kolla att allting funkar som det ska. Det var jättetrevligt att ha dem här i princip en hel dag. När man kommer upp från trapporna, entrén, så kommer man först till receptionen. Och det är meningen att här kan man köpa en biljett eller så köper man en kopp kaffe och fikar istället. Och här är det 50 meters bassängen. Nu är det i drift äntligen. Vi har gjort provningar som visar att vi håller rätt kvalitet, rätt temperatur. Nu står vi vid en av våra multibassänger med höj- och sänkbar botten. Den är bra för våra bebisar och den är bra för personer med funktionsnedsättningar. Och här är det familjebadet med en del aktiviteter för både barn och vuxna. Och nu ser vi alla fram emot invigningen senare i år. Varmt välkomna!